Wham! Med George Michaels omotståndliga röst, tycker många, och låten Last Christmas. Det blir ingen glad jul i Sollefteå, verkar det som. Stans båda regementen I21 och T3 hotas av nedläggning, och då dör Sollefteå, menar många. I helgen ska Sollefteåborna gå man ur hus och demonstrera mot nedläggningarna, men mot den aktionen protesterar. Dagarna innan demonstrationen är det många olika praktiska uppgifter som måste lösas. Under en intensiv kväll målas hundratals olika skyltar. Allt arbete inför den 7 december genomförs med stor entusiasm. Och nu gäller det. Trots att klockan bara är strax efter 9 på morgon börjar man ana att något stort är på gång. Att det här ska bli en historisk dag. En dag då Sollefteåborna, med starkt stöd från grannkommunerna, kraftfullt ska demonstrera för bygdens bevarande och utveckling. Demonstrationen ska ge eko över hela landet. Demonstrera. Är det TV eller inte? Nedläggningen av I21 och T3. Nu börjar leden ordnas. Målmedvetenheten och gemenskapen är total. Många är rörda, gråter öppet. Man vill så gärna visa. Nu väntar alla på tolvslaget och demonstrationståget ska ge sig iväg. I täten kommer det att gå 20 fanbärare från Sollefteå skidklubb, följd av 100 ungdomar, vår framtid. Ivriga att komma iväg är även de 400 fordon som ska sluta upp i kön på demonstrationståget. Vårdkasen tändes förr vid annalkande fara. Idag får den symbolisera kampviljan och enigheten i demonstrationståget som nu står redo för avmarsch. Thank you.
Västernorrlands regimentets paradmarsch nu när klockan är 20 minuter över 12. Folket samlas framför kommunhuset och de strömmar fortfarande på. Det är ett enormt lämmeltåg som går på. Vi ska spela Thomas Edén, det stora tåget. På samma sätt som staten tidigare har krävt att företag som vill avveckla hela eller delar av sin verksamhet, att de ska ta sitt samhällsansvar, så kräver vi nu av staten att den ska ta sitt samhällsansvar när det gäller ÖB:s förslag att lägga ner den statliga verksamheten vid I-21. Invånarna i Sollefteå kommun har idag gått man ur huset. Tillsammans med företrädare för övriga kommuner i Västernorrland, länsmyndigheterna, intresseorganisationer med flera är vi samlade för att manifestera vår uppslutning bakom kravet att som Sollefteå kommun, ja hela Ådalen, inte längre får avvecklas. Det försvarsekonomiska argument som ÖB lagt till grund för sitt förslag framstår som helt otillräckliga. Antar mötet det upplästa uttalandet? Ja! Är beslutet enhälligt? Ja! Tack! Jag har tagit emot den här skrivelsen och jag ska för min del överlämna den till regeringen i sin helhet. Och Arne Andersson som är med här för försvarsutskottet gör samma sak till riksdagen. Tack för en fantastisk manifestation. Tack för att jag fått vara med er. God kväll. Det är nu en öppen fråga vilka städer som ska förlora sina regementen. 13 000 demonstranter tågade idag genom Sollefteå till stöd för sin garnison. Och att döma av kommentarerna har Sollefteåborna lyckats. Idag sa Sollefteåborna sitt till politikerna, rör inte våra regementen. Närmare 13 000 personer demonstrerade för ett bibehållande av I-21 och T3. Det hela fick också karaktären av en protest mot de allmänna villkoren i Norrlands inland. Varför demonstrerar ni idag? Jo, jag tycker det är jätteviktigt att Sollefteå får leva. Det är så fint ställe att bo på. Att hela bygden får leva. Tror du att regementet blir kvar nu? Ja, jag hoppas det. Och att det är många fler som flyttar hit och inser vad fint det är och utveckla bygden. Känns det som att du demonstrerar för hela Norrland idag? Ja, det gör det. Hela inlandet. Protesterna verkar ha gett resultat. Allt talar nu för att militären blir kvar i Sollefteå. Ett formellt besked om det dröjer till juni som du vet.
Men om man på något sån här goda grunder ska dra någon slutsats, så tror jag att den gör det. Och de grunderna är att jag har inte mött något riksdagsparti som har någon annan mening. Och då måste väl det ändå vara ett omen så gott som något. Sollefteå andas ut. Efter dagens jättedemonstration tycks det som om regementena räddas. I Sollefteå demonstrerar idag omkring 13 000 människor mot planerna att lägga ner regementena. Och både arbetsmarknadsministern och försvarsutskottets ordförande gav Sollefteåborna hopp idag. Kommunalrådet i Sollefteå har förklarat krig mot planerna på att lägga ner regementet. Idag mobiliserade styrkorna i en jättedemonstration, den största som skådats här. Av kommunens 25 000 invånare var nästan hälften på marsch. Kampen kommer att fortsätta fram till riksdagsbeslutet i sommar. Kyrkan är tom och stäng. Då ser du byarna som passerar. En gång bodde det människor där, men snart är det bara ogräs som lever och frodas här.